Hallå allihopa och välkomna till en ny video. Idag är det dags för en ny Let's Play-video. Och idag ska jag spela Infliction. Det här spelet hörde jag talas om i en recension av Spelpaus här på YouTube. Shout out till dig Spelpaus. Och det här är ett spel som jag har köpt till Xbox. Jag tyckte mycket om att spela Granny fast jag blev rädd som en liten bananarsle. Men nu blir det mer skräck här. New game. 3, 2, 1. Are you sure? Yes! This is the place between places. Here there can be only sadness and resolution. This is where the lost and found and vengeance rears its ugly head. Vengeance souls are born of violent death. You have one unheard message. First unheard message. Hi baby, I'm sexy gay, that won't make it true. Let's get back home, can you look at my TV? I've looked at this one. Pelotas, I have a dolly. Let me know. Love you, see you soon. End of message. Hack it. En crash. Det här kan ju inte vara rätt att mitt ljud ska vara så här dåligt. Okej, nu tog det slut. Det var väl en hack i radio. Nej. Nya objekt är find the plane tickets. Okej, jag ska hitta... Åh, gud, det är helt becksvart. Jag ska hitta två biljetter. Jag har en ficklampa här. Kan jag få ta den? Take with you. Yes, please. Use flashlight R. Okej. Okay. Jajamensan. Snygg grafik! Crouch på LT. Snygg grafik måste jag säga. Det här såg ju skitbra ut. I alla fall här på min TV. Crisp och klar bild. Jag har där jag skulle krypa under någon äckla planka eller någonting. Fy fan, vad imponerad jag var på bildkvaliteten. Jag gillar såna här spel. Det här lite gammaldags stuket, precis som Spelpaus sa i sin recension. Jag gillar det här gamla stuket. Det påminner väldigt mycket om det här spelet What Remains of Edith Finch, eller What Happened to Edith Finch. Det är inget skräckspel, utan med ett sånt här spel i första perspektiv ser lite gammalt ut. Extremt effektfullt. Jaha, man ska göra så här. Ah! Och fy... Nej, jag trodde jag var inomhus. Hur långt bort kan jag gå från huset då? Okej, jag var inne i garaget och nu är jag utanför här på trädgården. Där har vi köket. Jag måste hitta en dörr, va? Fan vad det blåser. Här har vi en dörr. Glasdörr. Jag kom in! Nu ska jag stänga efter mig också. Jag ska inte ha vinden här inne. Zoom RT. Nice touch med... Vad är det för brusljud? Jävla skitljud. Ja. Fan vad realistiskt det ser ut. Korv och spaghetti. Det ser ut som mina mattallrikar i mitt kök just nu. Oh, I can press stuff. Oh my god, I love the details! Hihi! Grymt imponerad på grafiken. Och att det här såg så realistiskt ut. Små salta kex. Oh, chocolate chip cookies! Och fyra olika typer av flingor. Jag tyckte det såg Kellogg's, men jag tror inte det. Jag vet inte varför det här var så intressant att kolla på allting i huset. Hihi! Brödrost.
Lite som min kaffekok... vatten. Okay. I'm making water! Making water! Tevatten! Mm. Är det här en smörgåsgrill? Men kan du hålla käften? Sluta. Smörgåsgrill. Mixer. Vad kul att allting var... En... Är det en apelsin eller tomat? Jag ser inte. Det måste vara en apelsin, va? Jag ser fan inte. Det ser ut som tomater. Men på nära håll ser det ut som apelsiner. För de är ju för röda, tycker jag. Och kan jag slå på spisen? Slå på spisen! Fy fan vad coolt! Nu kommer det börja brinna. När det står en... Man ska aldrig ha en kastrull utan vatten på spisen. Nu kommer det brinna. Jag stänger av, jag stänger av! Jag stänger av! Här står jag och har roligt i köket. Jag skulle hitta... Kylskåp och frys... Det här ser ut som Bregott. Såg exakt ut som Bregott. Juice, mjölk och ananas på... Konserverad ananas. Oh, asiatisk mat. Och en vattenmelon. Här, ja, det här är frysboxen. Pizza och 2 stycken ostburgare och nötfärs och 2 pizzor till. Nej, vi ska inte slösa på energi, för fan. För fan. Kan jag öppna ugnen? Allting går upp, det var roligt det här var. Och skåpen också. Det var någonting på kylen, såg jag det. Ah. Nej, jag behöver inte öppna dig. Även om jag kommer dö så behöver vi inte slösa energi för det. Genom att låta kylen stå öppen. Jag kommer ju onekligen dö. Kan jag vill kasta runt den här, kan jag inte göra det? Big Jim's Appliances this weekend. Big sale! Order and get free delivery 40% off! Dun, dun. Ett drivjärn. Ser lika skitigt ut som mitt brukar göra. En lapp. The meat is thawing on the sink. Säger man on the sink. I'll call you later. S. P.S. It's trash night. XO. On the sink. Man säger väl ändå in the sink. Det var väl för fan ingen köttfärs. Ja, korvarna. Vad det hon sa. Okej, on the sink. Det var inte i vaskan. Åh, en riktig bild. Ser ut som en riktigt kort. Vad är det här då? Men jag vill bläddra. Hallå. Åh, jag släckte lampan. Ja, det här skulle jag säkert läsa, men jag orkar inte. Jag är så dålig på sånt här när jag spelar spel. Jag är så dålig på det här med att kolla upp detaljer och sånt. Så kanske jag kan faktiskt föra mig vidare. Mr. Gary Ryan Pout. Pout. Är det jag det? Är det jag som är Gary Ryan Pout? Millie's Dog Grooming. Mm-hmm. Vi har en hund med i bilden. Vi har bevis på att det finns en hund i den här familjen. Listen up. We've got some news hot off the presses. The station has received reports that 2 lighthouse keepers from Oxford Point Island Lighthouse have vanished. The lighthouse keepers work in 3-month shifts. On the shift change, 2 more lighthouse keepers headed out to the small island to relieve them. Upon their arrival, they could not find the men anywhere. It looks like they were halfway through dinner when something interrupted them. It had an... There were no signs of a struggle, and all their belongings were still there, including a journal kept by one of them. The journal states several times that the island was talking to them. The most common theory is that the men have suffered from cabin fever and were perhaps accidentally washed out to sea. Other cases like this have been reported on in the past, but have never been fully resolved. A full investigation has begun into this bizarre case. We'll update you as the story progresses. Är det här en spin-off till The Lighthouse, eller? Listen up. Käften. 2 lighthouse keepers har försvunnit. Är det här en jäkla tie-in till The Lighthouse, eller? Fy fan, vilken bra film, The Lighthouse. Nej, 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 jag ska inte ut. Jag ska absolut inte gå ut. Där finns alla monster.
Kan jag... Går det inte? Nej, det går inte att tända. Okej. Nu går vi vidare här. Jag ska ha två flyg... Vad var det? Är det här bara det dåliga ljudet eller är det någonting i spelet? Som knastrar och har sig. Har de på att flytta det, eller? Stor jävla säck och en tavla som bara står. Varför är det så... Där kommer maten! Nu ska jag pausa lite. Nu har jag precis klämt en kebab tallrik och nu kör vi igen här. Sovrummet. Hallen. Kort. Friday, June 4th, 4:15 p.m. Så varför är ljudet som det? It's Mike here. I got a message earlier asking about changing the code to your security door. All you need to do is enter the code, follow the steps I told you on the day I installed it. I wrote the code on the back of my business card. If you have any problems, ja, nu är en jävla kod också som jag måste typ hitta. Lighthouse Mystery. Alltså, vad är det med det här fyrtornet egentligen? To do. Butter, dog food. Bread, milk, toothpaste, aspirin, milk, call Merck about how to change the code. Mike. Fan vad svårt det var att läsa. Wow. Jag måste fan lyssna igen. Men jag klipper bort. Jag måste lyssna på den med koden en gång till. Okej. Okay. He wrote the code on the back of his business card. Jag ska gå tillbaka till köket och kolla då om jag hade någon. Hade han sitt business card här? Nej. Eller? Black Arrow... Står det paranormal? Paranormal cleansing? Okej, varför? Maggie 3. Okej. Har de ett barn eller är det ett barn som har dött? Oh, skåp här uppe. Ja, titta här, ser jag nu. Juni 1999, såg jag inte. Är vi på 90-talet? Fan vad coolt. Jag behöver inte hålla i en mugg heller. Ja, fläkten. Varför är det så himla mörkt? Jag vill kunna se någonting. Annars kommer ett monster äta mig. Jag kommer dö. Yeah. Mycket. Okej, då går vi hit. Jävlar. Åh, fy fan vad äcklig. Åh gud, vilket stort hus. Jag vill bara ta en vas och bara kasta det omkring mig. Ja, okej. Okay. Jag måste använda den här koden för att ta mig ut. Vilket jag säkert ska göra sen när jag har blivit superjagad av ett äckligt supermonster. Och då måste hitta ett business card med hans kod på baksidan. För att sen kunna ta mig ut. Men jag antar att det inte är dags än för det. Det blir nog lite senare. Nu har jag bytt vinkel här, så nu ska vi se. Ja, det går ju inte att ta sig ut där. Här är en brasa som är på gång. En tavla. Det börjar bli lite läskigt. Lite läskigt börjar det bli. Fluffa till dig för fan. Är det där jag eller? Jag gillar att det är riktiga kort och sånt.
Det skrämde mig. Äcklig jävla maskjävel. För att jag ska försöka att sluta svära så mycket. Ah, vardagsrummet. Eller vad det nu var för någonting. Åh, oh, det är en äcklig övervåning också. Jag skulle bara ha 2 tågbiljetter. Eller vad var det? Pass eller vad någonting. Här är vardagsrummet. Massa VHS-band. Nice. Jag är inte så himla rädd hittills, för det kommer väl komma snart antar jag. Men jag uppskattar verkligen det här, just den här estetiken. Och, för det påminner mig så mycket om Gone Home och Edith Finch. Och de spelar man så jävla bra, så jag blir så glad. Behind the Black Veil 7. Just don't expect me to watch it with you. I know you love his horror stuff, but it gives me nightmares. Ghosts? Yuck. Foreshadowing match. Okej, okay, det är väl dags. Jag har säkert missat massor, så jag ber om ursäkt för det som... Jag ber om ursäkt till er som tycker att jag är jobbig just nu för att jag inte har sett allting. Ah! Men jag är ganska dålig på att upptäcka saker. Det är liksom... Alltså, det är min... Min koncentrationsförmåga är lite begränsad ibland, speciellt i stressade situationer när jag är så här rädd. Låst. Låst. Då tar vi övervåningen då. Okej, nu, ja, bara för att jag sa det, nu blir jag mer rädd. Nu känner jag att jag är rädd. Ångesten stiger lite. Är det du som låter, Nini? Sluta låta som ett spöke! Jag spelar skräckspel här! Inte vara spöke! Där har vi någonting. Secure. Yes. 0516. Thank you. 0516. Okej, men jag har ju fortfarande inte hittat de här biljetterna jag skulle hitta. Håll käften. Snälla, håll käften. Jag måste ta mig ner igen. Jag ska måste prova dörren. Eller ska jag gå ut här? Fuck you. Åh, äckliga tavlor. Nej, jag glömde bort koden. Vad var det för någonting? Kan jag inte slå in koden en gång? Okej, nu är Ninni med också. Hon sitter här bredvid mig och nu kör vi. Jag måste gå upp igen. Det här är ett stort hus som jag bor i. Och jag har åkt hem. Jag har kommit direkt från flygplatsen för jag skulle hitta 2 biljetter eller pass eller någonting som vi glömde hemma. Flygbiljetter. Och nu, och det finns en kod till en dörr. Det stod en lapp. Ta reda på koden typ. Och sen så hörde jag ett voicemail från någon Mike som hade installerat det.
Och han sa, koden står på mitt kort på baksidan. Jag gick upp hit, hittade hans kort, tog upp det. Och på baksidan så står koden 0516. Okay. Kom ihåg den åt mig, för jag glömde den på en gång. Vad är koden, Rasmus? 0516. Är du säker? Ja, 0516. Var är det? Ja. Det är helt hundra. Ja. Men, jag är så säker på det. Här är maskinen. Men när jag trycker, då är det bara... Jag verkar inte kunna trycka in på en siffra. Är inte det där ett alarm? Du står ju vid ytterdörren. Weird. Okej. Alltså... The fuck was that? Vet inte. Det är så konstigt alltid. Här är ett vardagsrum. Oh. Pictures are like shining and stuff. Well, can you press it? No. You, sir, oh. Angel Edge, take Gary Brown out to be your lawfully wedded husband. To have and to hold from this day forward. For better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health. Until death do you part. I do. Have you killed our speakers? Nej, för det är bara i spelet det låter så här. Inte någon annanstans. Jag heter Gary Ryan eller Guy and Ray. If this is our house, why can't it turn on the fucking lights? Nej, det är power outage eller någonting. Men nu kommer jag på, jag såg några mer blinkande så här bilder som jag ska titta på. Så var var vi hämtade en K till då? Security system, tyckte de så. Ja, om det var säkerhetssystemet så borde det ju vara den där. What is it? Wow, nice wrapping skills. Oh my god, a puppy. Yo. I can't believe you did this. I love her. I'm gonna call you Sally. Okay. Now it's time for your gift. How clever our little girl is. I'm not sure exactly what's going on here, but she can already draw better than I can. She takes after her daddy. Huh. I remember when you drew those clouds. What's that? Yeah. It's going loopy loopy loopy. Okay. Ja, man kan gå ut på gården också. Well, this feels safe. Yeah. Det är jätteblåsigt utomhus. Ja, det ser inte ut som att flygplan kan lyfta den här kvällen. Nej, det är sant. Men du behöver alltså hitta något säkerhetssystem just nu. Ja. Har du kollat upp i TV-apparaterna? Alltså vad... Jag gick omkring och tittade i alla skafferier. Ja, och på radion säger de att det... Det är två lighthouse keepers som har försvunnit. Ja. Och det stod i tidningen också, lighthouse mystery. Det var inget på baksidan av det där kortet. Ja. Den där då. Telecom. Men jag ska, nu jag ska gå upp. Ja. För det är några outforskade rum där uppe. Mm. Kolla lite på tavlor och sånt också. Japp. Ja, det här var vi. Här har inte varit. Jag undrar om de nu ska flytta in eller om de ska flytta härifrån. Nä. Antingen så har de ett barn och en hund eller så har de haft ett barn och en hund. I don't know. No, thank you. Did you move that box? No. Because it moved closer to you. Jo. Jo, det är jag som trycker. Okay. Don't be afraid. I'll be out for 2 hours. If Maggie can't sleep, just read her the story. It works every time. I'll be home before you know it. Dinner's in the oven.
you. Mm. Jag förväntade mig någonting otäckt. Okej. Wow. Ja. Fan vad mycket rum det är. Otroligt mycket. Åh gud, vilken ensam tråkig toalett. Inte ens någonting att tvätta händerna i hade de. Var det någon som viskade precis? I think so. Spola igen. Titta på toalett. In i vägen. Där har vi en kod. Här ska du säkert slå in den, men på det här. Men då har de ett större barn också, eller? Maybe. Käften! Stänger dörren om mig. And now you're trapped. Okej, så vi har två barn. Jo. Vampire high. Nice. Let's look for drugs or something. Ja, det här var 1999. Är det? Ah! No. Hon har låst. Pleasant Falls Rockfest 94. Okej, varför är det här rummet låst med kod? I don't know. Try it. Där kom det. There you go. Varför är det ofokuserat för? Är det här mitt study, eller? Ew. Är jag en jävla konstnär? Eller är min fru som är en konstnär? Där. Där ligger hon. Dang. Vad var det på väggen? Precis bredvid tavlan. Inget. Certificate Maggie Pout Elementary School. Okej. Här har vi. Den där masken såg jag på väggen. Nej! Nej! Oh my god!
Var är trappjäveln? Jag kommer inte ut någonstans! Åh, jag kommer inte ut någonstans, Nini! Den här dörren är låst! Den är låst ju! Och jag kommer inte till vardagsrummet! Måste jag gå upp? Jag vill inte gå upp igen! Vad är det där för dörren? Garaget. Yes, jag kom till garaget. Kör. Vad fan har hänt? Har jag mördat någon nu? Och det var ju bra konstigt alltså. Okej. Okay. Jaha. Det känns ju väldigt Stephen Kingigt. Nej, jag är tillbaka i huset. Helvete. Jag är tillbaka i huset. Det är blod överallt. Varför är jag täckt i blod för? Jag är tillbaka i samma rum också. Find a way to vanquish the spirit. Vad betyder vanquish? Är det få bort, eller? Okej, det är en ande här. There's a spirit here. Okej, det verkar som att det här har varit en brottsplats nu. Jag har färdats i tid eller i någon slags alternativ dimension här. Or you was just cray cray and you actually murdered your wife. Ja, det bådar ju inte gott. Jo. Usch, jag vill inte spela mer, men jag kan inte sluta nu när vi har kommit så här långt. Okej, vi... Find a way to... Oh, to vanquish the spirit. Vad ska vi hitta för jävla way? Oh, det finns ju typ inga... Jag ser inga... There's someone humming. Ja. Kanske en radio eller någonting. Tavlor som inte var där förut. Looking at you. Oh yeah. Ser jag någon bakom lampan? Står hon där bakom? Nej, det var en vägg. Vad är det här för rum? Sovrummet. Jag vill ut. Tycker inte om att vara på övervåningar. Övervåningar är läskigare än övervåningar. Och så stänger jag in mig en stund. You start the shower? Ja, det var jag. Bli blöt. Jag kommer ut på balkongen. Bara på gården. Jag vill ta mig ner till köket. Ja, det är det.
Mm, jag ska gå ner. Måste då... Ja, nu har hon spärrat här, ser du. Nej. Kitchen, I'm coming for you. Ah! No, they said you had a crouch button. Mm. Can you take the knife? Det kunde jag inte. Oh, rakt på mig. Now you had a close look at what will kill you at least. Ja. Oh. Undrar om jag är säker med att jag står och tittar på mat och sånt. Att oh, då pausas monstret liksom. Den där flyttar på sig. Maybe I can cook the spirit to death. Have you started the one that thing is on? Listen up. We've got some news hot off the press. Tragedy has struck Pleasant Farm. A woman was found murdered in her home. Hmm. Det är min fru. Nej, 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 jag... What? Jag är död. 19 år. Försvunnen. Maybe she's the killer then. Uh-huh. It is also believed that they are victim to domestic abuse. If you or someone you know is suffering from domestic abuse, get help. This is a weird... Listen up. We've got some news hot off the press. Interesting. Oh, very interesting. Usch. Här, jag vill ut, jag vill ut. Nej! Helvete. Jag kommer inte ut längre. Och nu är jag rädd igen. Nu är jag rädd. Jag kanske kan locka henne om jag slösar på energi. Jag öppnar de här dörrarna så kommer hon. Öppna allt. Slösa energi. Locka monstret. Jag kollar på flingor igen. Åh, oh. Oh, look at those cereal. Åh, oh, gud vad skönt. Jag känner att jag blev jätteavslappnande. Så jävla mycket flingor i det här hemmet. Titta! Kylskåpet stängs efter ett tag. Va? Vad? Nej, det ser ut som att man låg på sängen. Jo. Ah! Gud, vilken äcklig tavla. Japp. Fy fan. Fy fan. Oj. Nej, usch. Ja, titta. Hon är... Jo! Är det här för någonting? Maybe the ghost wants cigarettes. Ja. Du har inte några nya telefonmeddelanden? Nej, den maskinen var borta. Are you in need of medical assistance? Ew, get out of here. I need you to stay still. I'm dispatching a
patrol car and ambulance to your location. He's still in the house. I can hear him. Help will be there in 30 seconds. Please stay with me. Are you still there? Alltså gud, om jag har haft ihjäl min fru. Du kan inte plocka upp ciggen eller någonting. Lackstörs. Ja, om du har haft ihjäl din fru. Jag är liksom, vem är jag just nu? Är jag fortfarande Gary Ryan? Eller har jag hamnat i skärselden? This is a creepy room. Fy fan, ja. Det ser ut som förtöljande också, som vi såg på loppis. Alltså. Jo! Eller är det liksom något annat som har hänt? Bu! Bu! Var det någon av de där maskerna? Ja. Var någon av dem har på sig, tror jag. Nytt rum. Nej, det var bara vårat rummet. Det är säkert massor med ledtrådar som jag missar. Så här, tidningar och sådana saker. A New Hope plus The Empire Strikes Back. Videoband. Ew. Pirates of the High Seas. Nu vet jag inte vad jag ska göra. Keep looking at stuff and picking them up. Probably not the movies. Approach all technology. TV? Jag tror det. Go closer. Alltså det här är så vidrigt. Kan du röra tv-dosan? Bakom dig? Ja. Av och på bara. Men här står ju för fan. Find a way to vanquish the spirit. May perhaps a book of the occult will help. Mm. Har du sett böcker någonstans? No, not that I can remember. Här. Det är en massa filmer. Ja, det är bara en massa filmer här. Riley Power and the Ruins of Revolution. Ja. Keep walking around. Ska jag hitta en bokhylla? Jag har verkligen ingen minne om jag har hittat. Kolla i Maggie's room. Ja, det är inte här. Nej, det är på övervåningen. Måste jag gå upp igen? Jo! Maggie's room is behind you. Inga böcker i Maggie's room. Det här är inte Maggie's room. This is the baby's room. Där är toalett. Där är Maggie's room. Stå på dörren. Kolla vem till bredvid sängen. Never good. Här ska vi se. Nej, fan. Jo. Får du gå till ditt kontor? Mitt kontor.
Med äckeltavlan. Här ska vi se. It's for painting. Ja. The Sound of Nature. För i helvete, ska det vara så svårt att hitta en bok? Maybe we should read a hint. Vi tar en liten paus där, ska vi kolla upp en ledtråd på nätet. Ses snart. Nu. Vad sa du? Köket? Vad sa du nu då? Köket? Gå till radion. Radion? Ja. Ja. Ska jag trycka? Ja, den har redan startat av sig själv, så tryck då. Vänd på dig. Och gå ut igen och gå in i det vänstra sovrummet. Det vänstra sovrummet? Ja. Inspektera en bok på The Nightstand. Oh. Who is he? My thoughts are dark, black as night. Life is sparse. A total absence of light. When it's all over, come find me there. A broken soul, I belong nowhere. Turn a page. June 6, 1999. My hands are shaking as I write this. Night is gone. I have to stay strong for him. Turn page. So I'm an asshole. Går inte. Okay. Oh my god. I look in the... Oh, jag kommer inte. Is there a mirror anywhere? Vad stod det? I look in the mirror. And I see only a husk. Och hon sa att jag satt i källaren hela tiden och skrev mina äckliga böcker. That's the basement! Mm. Oh, där är en spegjävel! Ja, men fy fan! Åh jävla, jag är ett jävla spegel. Det är ett spegelland, så jag vet inte. Insanity lies beyond the wall. You lose your soul. High five. Ah! Another book? Ah.
Move some boxes and maybe you can get further forward. A little more. This feels safe. Ja, men fy fan, Gary Ryan. Vad har du gjort för någonting? There's the mask. Vad har du frambringat för någonting, din idiot? The spells contained within this book are your pathway to power beyond your human ability to imagine. For once you to learn the... Fan, står det? Repeat the words for the remainder of the ritual. Train the life from the creature. Det här känns väldigt mycket som Hereditary. Body of the deceased. Any part of the... Oh nej, vet du vad han gjorde, Gary? Han hade ihjäl sin fru för att återuppliva barnet. Ja. Shit på en fritt. Shit. Du har inte läst hela boken. Men vi sa ju att vi borde inte läsa klart, sa vi ju. Nej, men du kan titta i hela boken. Det är slut där. Okay. Alltså, det här är jättemycket Hereditary. Ew, ett hjärta. Okej, det här var ett djur. Jag verkar ha fel. Nej. Du säger att jag hade ihjäl min fru. Och sen så... Och sen så bara försökte jag göra den här ritualen och så stack jag fort som fan från huset och då dog jag. Och nu är den här spiriten här själv och jag har hamnat i en jävla skärseld. Purgatory. Men vänta, jag läste ju inte ens hur man skulle få göra anden. Stod det där? Jag stod ju bara hur man skulle få fram den. You have a cursed object, a link between the darkness and the mortal plane. Vidare. Nu, jag glömde bort det. Man såg det på kamera. Vi hade ihjäl. Den som jag antar är min fru, då. Där är hon. She's coming to get me, Barbara. Det är min döda fru som hemsöker mig. Åh, fy fan. Eller ja, det är någon ande i min döda fru som hemsöker mig just nu. Dog jag eller? Eller kommer jag vidare? Ja, nu är jag tillbaka i rummet igen. Undrar vad som händer nu. Find some of her remains. Ja, vi såg det i källan, om det nu var det som var hennes remains. Ugh, tavlar mig väckligare. Nej, men hörni, nu känner jag att det får räcka. Det här får bli första delen av Let's Play Infliction. Det får räcka så här. Den är läskig, det är den. Men i nuläget skulle jag säga att den inte har skrämt mig lika mycket som Granny. Men den har absolut skrämt mig. Jag uppskattar grafiken, jag uppskattar miljön. Och den här gammaldagsa stilen. Jag tycker det är jäkligt nice. Så, och det var ett bra mysterium, tycker jag, med den här The Spirit som tydligen har hemsökt Garys frus kropp. Och nu springer den runt här i huset. Men det konstiga är ju att jag är död, eller att Gary är död. Så jag vet inte varför vi går omkring här och håller på. Eller så är Gary inte död, utan han bara fast just nu i någon slags läskig spökdimension. Och hon håller på och spelar mind tricks on him. Alltså, tack så mycket för att ni har kollat. Ni får ha det superbra till nästa gång. Så ses vi då. Hej då allihopa!